Tjena! Amen, tjena Tore! Vad ska vi då? Nu ska vi sticka iväg mot Jönköping. Ja, det ska bli en rolig ut idag där. Ja, det blir första stoppet. Yes! Och sen så är det Stockholm och sen så är det Tallinn och sen så är det Helsingfors. Och sen tillbaka. Ja, och detta ska vi hinna med på en vecka ungefär. Och vi är jävla trötta här nu. Hon är 7. Och jag somnade för 3 timmar sedan ungefär. Något sånt där. Och Alex har varit likadan. Vi har båda tänkt på resan. Så att nu får vi uppleva den. Nu kör vi. Ja, peace. Mulet och då borde det bli lite varmare. Så nu har vi väskan heter det. Packad. Och lite snacks och sen har vi den handbagaget. Så nu går vi. Oh Jesus. Du, jag kommer nog om det ska vara sånt här väder. Jag vill nog ha en jacka. Det vill du nog ha. Jo, men det är bara en känsla jag har. Och på kvällen när man går. Stopp. Jag gillar din känsla. Ja, den känslefri. Så att nej, så jävla. Så att nej, en jacka får bli. Åh, sopa! Ja, vi hann inte mer än att komma hit så kommer tåget från Växjö. Men det ska vi inte med. Det ska åka med. Nej. Just det. Jag tänkte bara visa hur fint det kommer in från Växjö, eller hur? Ja. Det är så vackert. Kolla bara. Titta va. Gult och fult och rött. Ja. Då är vi framme. Ja, vi var i Jönköping. Upp. Aj. Jaha. Nu ska vi hitta bussen vi ska åka med sen. Stället vi ska till i alla fall. Ja. Och den här tåget går till Huskvarna sen. Ser och jag. Nässjö. Och Nässjö. Ja. På tal om ingenting. Ja, på tal om ingenting. Då så. Steg 1. Hitta buss och plats. Steg 2. Hitta mat. Hur du filmar nu Tore? Nu har jag börjat filma. Vad duktig du är. Ja, vi har gått och pratat här. Men inte filmat. Vi har pratat i kameran ja. Men inte filmat. Då får du visa igen. Vad har du handlat? Jag har handlat bandanas. Yes. Och chokladgrisimojs. Ja. Och jag som jag sa nyss det jag säger igen. Jag ska inte ha något här. Ja. Vad har vi gjort nu? Vi har sovit. Oh, gud. Det går aldrig att titta på utsikten från bussen. Det går ju långt bra. Nej, man bara sover. Jag tänker fortsätta sova. Godnatt. Ja, ja. Vad händer nu då? Nu är vi på väg mot Södertälje. Ja, vi har, du sa 6 mil kvar nu har vi. 6 mil till Stockholm. Ja, ja precis. Och ett litet gupp. Ja, 6 mil kvar. Och så får vi en riktigt grym middagsbuffé. Och det kommer bli så gött. Vad var det? Grand buffé. Grand buffé. 20.00. Ja. 20.00. Ja. Så då? Ja, då var vi framme i Stockholm. Ja,
precis fram och vi har fått våra saker igen och ja, får gå igen på fredag. Så. Vad händer nu då, tror du? Nu ska vi hitta informationen om vart vi ska gå. Jaha. Din väska. Jag ser den. Ja, hitta informationen och sen ta och checka lite. Det ser ut som att vi ska gå dit. Nu har vi precis slängt lite skit och Alex håller fortfarande på. Ja, och vi har precis köpt på Subway. Jag har ju alltid min skagen med kycklingbröst och sallad och lite sånt. Och nej, vi har inte så bra med det. Nej, nu chillar vi biffen här. Chillar vi, men vi ska chilla snabbt. Vi ska chilla snabbt. Ja, precis. Kommer du på någon? Nej. Ja, det hinner jag verkligen. Så, nu går vi upp. Så, där åker vår buss. Där åker vår buss, ja. Ja. Missar vi hela resan. Det blir bra. Det blir bra. 5 minuter och sen är det lite genomtänkt av dem. Så, vad gör vi nu? Nu äter vi muffins. Vi har precis checkat in också. Jag har fått i mig lite macka, jag med. Vi har vår båt, Baltic Queen. Kan visa båten? Här har vi den vackra böten. Yes! Så vi har fått vårt boardingpass, vårt rumpass. Visste du, vi är trötta humor, reshumor. Och sen har vi fått hotell, båda hotellen också. Nu ska vi på båten. Nu har vi gått förbi säkerhetskontroll. Vi tittade lite på hur andra gjorde och gjorde samma sak. Ja! Så där. Nu ska vi ombord. Vi skiter i tarp. Vi tar Riga istället. Hallå, tjena. Tackar. Hej, hur också? Nej. Hej, va? Ni är inne i toaletten och det är inte vi. Nej, vi står utanför och kollar. Men alltså det är, vänta, jag vill säga, det är skitfint. Vi har både dusch och allting. Det första jag gjorde när jag klev in hit var att hålla på att ramla. För att kanten är så hög. Och nu ska vi testa sängen. Stenhårt. Kolla. Det är superfin hytt. Hur var den? Stenhård. Stenhård men skön. Slämmigt men mättande. Så. Alltså kolla här. Kolla vilken utsikt. Jag ska avsna. Detta är vår utsikt. Det är vår utsikt. Jag är glad att vi inte fick nedre däcken. Oh ja. Här ska jag ha fota när vi åker. Det blir jättebra. Alltså jag är... Det här är snyggt. Tjena. Står vi högst uppe på soldäck. Riktigt gött. Så vi gick förbi pizzabaren här också. Oj. Ja, visst. Det var tunga grejer här inne. Ja. Egen trubadur också. Ja. Riktigt hyfsat faktiskt. Och rummet har ni ju redan sett. Riktigt vågat att göra så. Hur då? Ja, om det nu... Tappa greppet, ja, de tappade greppet långt. Ja. Och fiskmås. Ah. Vad kul, det ser inte ni. Aha. Oh du, det här, där kommer jag. Fick du hela det? Nu åker vi. Ja, de tutar aldrig så nu åker vi. Så går man så här.
Så då har vi bestämt oss för att vi ska kolla in bron. Ja, då går vi in i Starlight. Oj, oj, oj. Oj. Ja, det här var... Det här är ju ascoolt. Det är det verkligen. Här har vi upptäckt alla spelautomater som finns. Och nu har vi tittat och vi har kollat och vi ska gå hit sen efter vår grand buffé ikväll. För att de njuta av opening show and little other stuff. Ja. Okej, förklara. Vad har vi hunnit göra nu den här tiden? Ja, vad har vi hunnit? Vi har gått runt nästan överallt. Ja, du, det finns fortfarande 3 däck. Okej. Två däck. Och det har tagit oss 2 timmar ungefär. Ja. Ja, nu ska vi titta på Alex här. Vi har dansat. Ska du inte visa dem de fina skorna? Ja, nu kan man visa. De här dansar med. Vi syns. Och vi fick väldigt bra kredit. Ja, vi blev väldigt populära på dansgolvet. På något konstigt. Ja, det är ingen aning varför. Vi dansade inte som de andra. Nej, det gjorde vi verkligen inte. Tjena allesammans, vi har ätit frukost och vi har gått och lagt oss igen. Och vi har packat och vi är klara och vi är pigga. Ja. Vi somnade 3 eller 4. Det var jättekul i alla fall som ni vet om. Så det ångrar jag inte att vi var uppe så sent. Men nu har kaptenen sagt att vi har ungefär 20 minuter kvar. Så vi är redo. Allt är redo. Och vänta, vi får komma ut. Det är så mycket folk här så att... Så att trappan och trappavsatsen är
full, så vi har inte bråttom. Nu hörni, nu går vi, lämnar vi båten snart. Nu har vi hamn i mitten. Vi är i mitten. Nu är vi i Tallinn här. Detta tror vi att det är, faktiskt. Det är ju det hotellet som är i närheten. Det är nog bra. Det är en positiv tecken. Kolla, det första jag ser är spa. Du är någon problem, jag ser ingenting. Kolla här. Vad kan vi berätta om hotellets första intryck på oss? Intrycket är att det är väldigt fint. Det är otroligt fint. Vi ser här, har vi launchen här bakom oss. Och vi har, ska vi visa poolen? Ser ni? Det är två pooler. Det här har ett vattenfall. Och där kan man simma in under. Och okej, så nu har vi försökt att ta reda på hur vi ska gå för att komma till Sot. Och de har sagt till det stället där vi vet om. Vi vet, vi minns bara inte linjen, dumme. Så vi ska ta reda på det. Vår Alex och ska ta fram lite manis, för vi har hittat den bussen vi ska hoppa på. Och även kollat lite med hotellet, och det var nog lite språkskillnaden där, men hon förstod mig till sist. Ja, så nu ska vi hoppa på till Sot som är här i Tallinn alltså, och då ska vi träffa Marabou. Det är det vi ser fram emot mest. Marabou. Och jag vill köpa vatten och jag vill ha någon jacka, men jag tror jacka skiter jag i, det behövs inte. Det tror jag också. Nu sitter vi här på bussen. Yes, vi ska till Marabou. Ja, stopp 5 är Sot på. Framme i Tallinn Zoo. Ja, tredje hållplatsen, inte femte. Och inte något annat skit, utan tredje. Okej, då går vi in. Och vi har käkat mjukglass och vi har köpt biljett. Ska vi bara ha med Alex in här? Och Vine, nu är vi i Zoo. Nu är vi i Zoo. WC finns där. Ska vi gå på WC? Nej, inte nu, men där är WC. Här har vi den. Här har vi fåglarna. Jag vet inte vad de heter. Här har du. Ja, vad säger man? Då börjar han också. Här har vi något annat läte. Jag tar det här istället. Det låter som en gås. Stå still. Nej, jag sa stå still. Nu är vi på väg till rovdjuren, lejon och allt sånt där. Björnar och allting. Vi har fått några bra, riktigt bra bilder på ugglorna. Faktiskt. Ja, det har vi fått. Ja, där har vi en egen attraktion för myror. Myror? Ja, det är vi. Och där finns amfibiehuset tror jag. Ja. Med massa grodor och sådana här grejer. Sen. Dit går vi in sen, men först ska vi försöka hitta rovdjuren här. Ja. Hur går det?
Det går inte bra, va? Vad gjorde du nu då? Jag försökte ta en bild på Marabou. Ja, men det gick inte så bra. Vi hittade ju elefanter och så skulle vi gå för att kolla närmare på dem på utkiksplatsen. Men vi stöttade rätt in i reptilavdelning, tror jag, med ormar och lite olika grejer, möss och ja, allt sånt. Så att nu är vi här en liten stund innan vi försöker hitta utkikningsplatsen igen för elefanten. Och kolla här, titta. Gud, vad bra. Oj, vi är här och tittar på sälen. Så det gör vi just nu. Och Alex försöker ta bild. Och jag gav upp så jag filmar istället. Jag fick ju... Där har vi en där borta. Titta. Åh, vilken... Den måste vi filma också. Glömde. Filma bilden. Här har vi Alex. Försöker fånga. Se hur han fokuserar sig. Vad har hänt? Ja. Vi har varit i lobbyn i 100 år för att få ut det här. Ja, för att man behöver tydligen skriva adress och e-post och allting. För att få den här. Ja. Aldrig varit med om liknande. Och nu ska vi äntligen komma in ja. I rummet. Följ med. Då åker vi ner igen. Det här kortet gick till någon annan. Ja. Nu spelar vi in. Nu har vi kommit in på vårt rum. Tjena. Då har vi ätit frukost allihopa. God morgon. Det här är dagen då vi lämnar Estland för att ta oss till Finland och Helsingfors. Ja, igår så blev det väldigt sent och vi hade en sen middag på kvällen. Och, ja, men det var så himla värt. Och jag fick veta att vi hade gått 20 000 steg igår. Så vi bara gick och gick och gick. Och idag ska vi tillbaka till marknaden för att Alex, tror jag, hittade... Du hittade en tröja där, eller någonting. Du ville kolla som lite mer. Som jag kan köpa. Nej. Så, vi har precis varit inne i gallerian igen som vi var vid igår. Och vi har fått lite var. Jag har fått köpt den här stenen. Supersnygg. Jag har också köpt en sak till pappa och en sak till mamma. Ja. Nej, jag har hittat lite fina grejer. En tröja till mig själv. Som jag ska ha från varenda land. Lite små saker till familjerna hemma. Ja, låter riktigt bra. Vi hamnade mitt i en tourguide, tror jag. Så nu går vi in i Storgatan. Slottsruinen här. Är det där? Det borde vara. Ja, vi undrar vart vi skulle gå, men alla gick här åt. Ja, vi bara följa. Jag är med allihopa. Ja. Nu har vi checkat ut från hotellet i alla fall. Vi är pesthungriga. Vi ska besöka en trappa som Alex
Det låter exotiskt, va? Det är nog inte bara en trappa. Nej, vi ska gå upp för en trappa i alla fall. Med packningen och allting. Sen ska vi skynda oss till båthamnen och checka in. Den här båtresan är det Megastar. Megastar. Vi kommer fram. Då är det fort som fan att hitta en spårvagn som tar oss till hotellet. Ja. Så, och så. Hallå. Hallå. Nu står vi på rullbandet. Och glider vi uppåt. Ja, vi har snart lämnat Estland. Trevliga timmar här. Nu är det snart dags för Megastar. Eller Megastar. Där har vi den. Tjena. Så. Megastar, ja. Jag har en extremt fin utsikt och ja, vi får tävla lite med han som pratar i bakgrunden. Nu så, då är vi ombord i Finland. Då har vi Finland. Yes. Megastar bakom er. Där har vi alla bussar. Fint. Vi ses sen. Då har vi kommit ut. Vi har fått lite hjälp. Vi ska till spårvagnarna rakt fram här, ser jag. Nu kör vi hårt här. Nu kör vi. Så. Här är vi. Vad har vi gjort nu, Alex? Vi har installerat oss på hotellet. Ja. Vi har letat efter restaurang att äta på. Och vi har hittat den. Ja. Vi gick förbi den först. Kostade typ 250, 60, 70 spänn. Ja, och denna kostade bara 200. Ja. Så att det känns bra och vi hittade en stor marknad. Oh ja. Så det ska vi besöka. En riktigt stor marknad. Ja, öppet till 9. Och sen imorgon så har vi något naturhistoriskt museum. Och vi har en katedral, nej, en kyrka att vi besöka. Vi kan gå till katedralen också. Den är bara en bit bort. Vi har en trädgård som vi ska kanske besöka. Och vi ska gå och hoppa lite i centrum. Vi 5 minuter sen man är i centrum. Så det är bra. Och detta hotellet är mycket bättre än det andra. Tjenare! Tjenare! Vi är på väg till en jazzbar som vi hoppas inte har stängt ännu. För det stod nämligen bara när de öppnade. Och annars så har vi en plan B. Och nu såg vi bara så här vattenfontän, så här spontant går vi dit. Sådär ja, då är vi på en camping. Vi är på camping. Vi har campar. Ja. Det är ett Kampi köpcenter. Vi gick in och så insåg vi att det är mycket saker. Och så tittade vi upp och så är det 3 våningar till eller 5. Så, och vi insåg att vi kommer behöva springa igenom detta paparinnan. Här är stadion. Alex, var är vi nu? Nu är vi i det fantastiska naturhistoriska museet. Och här har vi en förhistorisk idiot. Ja, nu går vi in till den afrikanska savannen. Och här har vi Alex. Han står och försöker förstå sin kamera här som inte vill som han alls idag nu här. Efter en hel del gångtid så är vi framme vid den finländska Helsinki Törmikokkikokki Helsinki domkyrka. Ja, men jag försökte läsa finskan. Jo, det gjorde det. Här är mäktigt. Eller vad säger du, Alex? Det är snyggt. Ja, ett palats, ja.
Kostar 20 kronor, dubbelt så dyrt som hit. Vi har hittat scenen och ja, hittat där vi ska sitta helt enkelt. Vi skulle bara gå till vårt rum och så får man se detta. Ha, ha, ha.